var för drygt 3 månader sedan som jag och min lille son på 4 år var på väg upp till Uppsala. Och vi skulle på den här flygdagen i slutet på augusti. Så hamnade vi i en lång bilkö som stod i princip stilla. Det måste ha varit tusentals bilar som var på väg till den här flygdagen. Och det var varmt ute. Och vi stod för det mesta still i den här kön och ibland så gick det med krypfart. Och här och där så såg man bilar som stod i vägkanten med motorhuven uppe. Och med en överhettad motor. Vi var 60 kilometer hemifrån då. Och då tänkte jag, hur tar vi oss hem om vi blir stående så här? För så många som behöver hjälp här, det är inte alls säkert att vi får hjälp på flera timmar. Och det finns ingen möjlighet att köra fram en taxi eller någonting. För allting var ju igensatt, både framåt och bakåt. Och då jag började tänka på att ha någon typ av beredskap i bilen för att klara sig ett tag i eller omkring bilen, närheten av bilen, med familjen. Eller i värsta fall kunna återvända hem på något sätt. Och i allra värsta fall till fots. Så frågan är ju då vad ska parametrarna vara för det här? Hur många dagar, hur lång tid, hur många personer och så vidare. Så det här har jag funderat på. Jag kommer fram till det att när jag är ute och åker själv som nu då, så är det som mest drygt 10 mil som jag åker. Och ibland som idag då kommer jag en passagerare. Så i allra absolut värsta fall så skulle man behöva ta sig hem gåendes upp till 10 mil. Och med familjen så är vi sällan längre bort än 30-35 kilometer hemifrån. Faktiskt med bil. Barnen är så pass små. Men det är något som vi gör regelbundet. Så för min egen del 10-11 mil regelbundet och med hela familjen säg 3,5, kanske 4 mil. Och själv så går man ju snabbare än tillsammans med småbarn. Så att det kommer ju ta längre tid också om man går med småbarn. Eller med människor som har svårt att gå av andra anledningar. Äldre till exempel. Så får man ju tänka på det. Så hur lång tid tar det då att gå 30 kilometer till exempel? Ja, om man går 5 kilometer i timmen så tar det 6 timmar. I den bästa av världar. Men i praktiken med barn så det tar säkert dubbelt så lång tid. Och man kanske behöver bära barnen på axlarna också. Och då får man hoppas att man är 2 vuxna med minst. Men det finns att tänka på. Vill man vara förberedd på det värsta, då får man tänka till lite innan. Så nu är vi i början på december. Och det har gått 3 månader. Och jag har satt ihop en hemgångspackning som jag kallar den. Och det är från engelskan då. På engelskan kallar man det för get home bag. Och då tycker jag på svenska blir hemgångspackning utmärkt. Lite fyndigt. Och det är en sak att sätta ihop en packning med en massa prylar. Bra ha-saker. Men en helt annan sak att när man sen inser att jag kanske kommer att behöva använda det här. Så igår kväll
så bestämde jag mig för att jag ska testa den här packningen. Och i samma ögonblick som jag hade bestämt mig för att jag skulle testa den här utrustningen som jag packat ner och har med mig i bilen här nu, så blev jag lite osäker på, har jag verkligen packat ner rätt saker nu? Så att jag inte har packat ner bara en massa onödiga saker, utan varje sak måste hjälpa mig eller oss att komma hem. Det finns inte utrymme för skräp som tar plats eller är tungt eller bara onödigt, utan det måste vara, allt som finns i packningen måste vara väsentligt och måste hjälpa oss på vägen hem. Som sagt, nu är det december och just nu är det milt. Det är 4 plusgrader. Det kunde lika gärna ha varit minus 4 grader eller kallare. Och det man tycker att man ska tänka på när man är ute och åker, det är att man är välklädd. Eller att man har med sig bra kläder. För det är inte säkert att man får plats med det i en ryggsäck för 4 personer. Utan var och en måste vara hyfsat välklädd innan man får iväg. I bästa fall. Om man nu ska kunna gå hem. Sen kan man ha lite förstärkningsplagg med i sin hemgångspackning. Men i grunden så behöver man ju ha ett par vettiga skor som man kan gå i. Och om det är kallt, underkläder, underställ kanske. Och har man det inte på sig, ja, då behöver man ha det med sig. Då behöver man kanske packa ner någonting lite extra. Eller så får man ha en väldigt stor eller flera stycken såna här hemgångspackningar för att det här ska få plats. Om man nu ska täcka in alla säsonger på året. Men vi ska kika närmare på det här inom kort.